Jag heter Ingemar Pettersson och är adjungerad professor vid Lunds universitet och också överläkare och medicinsk rådgivare vid Skånes universitetssjukhus. Jag är mycket tacksam för att jag får möjlighet att idag dela några olika punkter kring förhoppningar om framtida behandlingar vid artros. Jag tror att vi alla har förhoppningar om att det ska komma nya metoder, nya behandlingar som ska kunna hjälpa oss när vi har drabbats av artros och andra sjukdomar. Vi har ju sett under de senaste åren många olika svåra sjukdomar där det har kommit nya behandlingar. Allt ifrån MS, multipel skleros till diabetes med ständigt nya bättre behandlingar, men också ledgångsreumatism och stroke och många andra svåra sjukdomar. Jag tänkte dela med er 3 olika områden där vi hoppas och tror att det ska kunna komma nya framtida behandlingar. Jag tänker dela kort mer om digitala metoder. Sen kommer vi att prata om läkemedel och biologiska medel eller metoder. Och sist ska jag säga några ord om det vi kallar för alternativa metoder. Om vi då först tittar på digitala metoder så kan vi säga att det är ju någonting som har blivit väldigt aktuellt tror jag för alla idag. Vi vet att med de olika digitala verktyg och metoder och kanaler vi har så kan vi få till oss information, kunskap men också instruktioner och återkopplingar som gör att vi faktiskt kan använda dem för behandlingar. Och jag valde nu här att titta efter vad finns det för digitala metoder som vi använder just idag. Först hänvisar jag då till 1177 som är sjukvårdsupplysningen, den nationella och regionala. Och där ser ni att det står en rubrik som säger du kan gå i artrosskola. Och det man lyfter fram här det är att i artrosskolan så får du lära dig om artros och hur du bäst sköter i det här fallet ditt knä. Men man lyfter också fram att din lokala vårdcentral kan hänvisa dig till din närmaste artrosskola. Några som har jobbat mycket och jobbar mycket med patientinformation och stöd till patienter det är Reumatikerförbundet som är en av de större patientorganisationerna i Sverige. Och går man till deras hemsida och tittar på artros så lyfter de också fram att man kan ta kontakt med sin fysioterapeut, det som tidigare hette sjukgymnast, och fråga om möjligheten att gå i artrosskola där man bor. Men som ni ser då på 1177 så finns också möjligheten till digital artrosskola. Och den här typen av digitala behandlings- och stödmetoder är jag övertygad om att de kommer att fortsätta att utvecklas med en snabb hastighet framöver. Och därför tror jag att de är viktiga att ha med sig när vi tänker på framtida behandlingar vid artros. Nu tänkte jag dela med er lite grann kring läkemedel och biologiska medel och metoder. Jag tänkte diskutera med 4 olika områden eller 4 olika metoder. Den första den heter PRP-behandling, Platelet Rich Plasma, som handlar om att man som patient först tappas på blod och sen får man tillbaka sina egna vita blodkroppar och blodplättar koncentrerat injicerat in i knät. Nästa handlar om stamcellsbehandling. Den tredje handlar om biologiska läkemedel som ju många av er känner till finns vid många olika sjukdomstillstånd idag, inte minst de reumatiska ledsjukdomarna. Och den sista handlar om möjligheten att kunna påverka själva leden, att försöka få brosket att växa eller minska dess nedbrytning. De har en konstig beteckning som kallas Disease Modifying Therapies for Osteoarthritis på engelska. Återkomma till det. Först skulle jag prata kort om PRP-behandling. Och då är det så att när det gäller behandlingar för olika medicinska tillstånd i Sverige så har vi 23 olika nationella riktlinjer som ges ut av Socialstyrelsen som samlar ihop den absolut bästa kunskapen med ett stort antal experter. Och jag hade förmånen att jobba med de här riktlinjerna som ni ser
heter Nationella riktlinjer för rörelseorganens sjukdomar som inkluderar också artros, och de kom i våras som är väldigt aktuella. Och när vi då tittade efter hur det var med PRP-behandlingen, hur mycket kunskap, hur mycket evidens det fanns för det, så kunde vi konstatera att det vetenskapliga underlaget är otillräckligt, men studier pågår. Så därför är rekommendationen att den behandlingen, om man ska ha den, så ska den ges bara inom ramen för forskningsprojekt. Och då får vi följa och se vad som händer framöver. Jag kan också konstatera att alldeles nyligen kom det en studie som indikerar att det nog inte har så stor behandling jämfört med det vi kallar för placebobehandling. Så tänkte jag dela kort om stamcellsbehandling. Och stamcellerna är ju de celler som vi har i kroppen som kan utvecklas till i princip alla typer av celler. Och ni känner ju väl igen sajten Artrosportalen på Lunds universitet, och där gjorde man en sammanfattning av den aktuella kunskapen om stamcellsbehandling. Och där lyfter man fram att man har just startat i Australien en studie som kommer att undersöka effekten av stamcellsbehandling vid knäartros under en 5-årsperiod. Den marknadsförs ofta som effektiv för artros, men bevis för effekt utöver placebo har vi fortfarande inte tillräckligt mycket av. Så vi får vänta och se vad den här studien ger oss, men det är bra att det finns studier på gång. När det gäller biologiska läkemedel så finns det ett läkemedel som heter Tanezumab, som är en monoklonal antikropp som har funnits i mer än 10 år, som man har testat mot bland annat artrossmärta, man har testat på annan smärta också. Och det finns en viss effekt men inte tillräcklig, och därför har det inte godkänt av läkemedelsmyndigheten i USA och heller inte den europeiska läkemedelsmyndigheten som också har granskat det. Det man kan säga är att möjligen kan det komma nya studier som ändrar detta faktum. Och sen när det då handlar om läkemedel som påverkar förloppet av artrossjukdomen, så skulle det kunna påverka brosket, som vi har hört om tidigare är viktigt vid artros, men det skulle också kunna påverka benet eller ledhinnan. Och de har då den här förkortningen DMOADs. Om vi då tittar på en aktuell skiss hämtad ur en väldigt bra vetenskaplig artikel som kom 2021, så lyfter man fram att det finns läkemedel som kan påverka antingen brosket, det är den rutan längst upp till höger. Det finns andra läkemedel som skulle kunna påverka benet, det är rutan längst ner till höger. Men det finns också läkemedel som kan påverka ledhinnan och påverka graden av inflammation, och det är den rutan i mitten. När de här författarna sammanfattar vad de tror eller anser om de här läkemedlen idag, så ser ni på engelska att man konstaterar att det finns en stark pågående utveckling av mer avancerade metoder för att avbilda brosk och leder. Man tar fram nya markörer för sjukdomen och man skapar nya metoder för att kunna mer målinrikta behandlingarna. Och därmed känner man sig ganska hoppfull inför framtiden. Och så skulle jag till slut nämna några ord om alternativa metoder. Och jag är övertygad om att det kommer att komma alternativa metoder som man föreslår kan ha effekt på artros. Och så skulle det kunna vara att de kan ha effekt, men min uppmaning till oss alla är att vi ska vara kritiska, därför att det är svårt att bevisa effekterna så att man vet att det verkligen är de här medlen som ger effekt. Dessutom ska man också vara kritisk och se så att de inte har bieffekter. Men allt sammantaget så skulle jag vilja sammanfatta mitt föredrag med att det finns en ljusnande framtid som är vår, och vi tror att det ska kunna komma nya behandlingsmetoder, nya läkemedel och andra metoder som ska kunna göra att fler människor får mindre besvär av sin artros framöver. Och med det vill jag tacka för uppmärksamheten, och jag vill också säga ett särskilt tack till Greta Wibrand Koch stiftelse som har gjort det möjligt för oss att hålla det här webbinariet. Tack så mycket!